Hej. Nu ska jag svara på frågor som folk har frågat mig och sånt som de vill veta. Så nu börjar jag. Vad är ditt mellannamn? Ja, mitt mellannamn är Marie. Och ja, mitt mellannamn är Marie. Vad skulle du vilja heta i förnamn? Alltså, jag gillar inte direkt mitt förnamn. Det är så här kort och det går inte att göra något smeknamn. Jag gillar smeknamn. Men alltså jag vet inte, jag skulle inte direkt kunna säga på, oj, jag vill heta det här. För det vet jag inte direkt nu. Ja, i alla fall. Är du i ett förhållande nu? Ja, det är jag. Med den bästa. Om ja, hur länge har ni varit tillsammans? På onsdag har vi varit tillsammans i 2 veckor. Det är inte så länge, men man måste ju börja någonstans. Vem var du tillsammans med sist? Ja, mitt ex såklart. Och om ni inte vet vem det är så får ni väl fråga mig det. Typ. Varför tog det slut? Ja, jag vet inte. Har du haft ett seriöst förhållande? Ja, det har jag haft. Men förhållandet som jag har nu, jag tycker det är mycket seriösare och mycket bättre och sånt. Vem vet mest om dig? Jonna och Josefin, Emil och Ida typ. Vad gör du på fredagkvällar, lördag? På fredagkvällar har jag amerikansk fotbollsträning och på lördagar så alltså, även med kompisar, fester, partaj typ. Bästa filmen du någonsin har sett. Det är nog The Last Song. Den är riktigt bra. Med Miley Cyrus. Ganska ny film. Har du så haft sex med fler än 5 personer? Nej, det har jag faktiskt inte. Jag kan berätta. Har du någonsin varit full? Ja. Har du testat droger? Vad då för droger? Jag har ju inte direkt knarkat. Röker du? Nej, det gör jag faktiskt inte. Snusar du? Nej, det gör jag inte. Saknar du någon just nu? Ja, jag saknar älskling och Ida, Emily. Hur mår du idag? Jag mår väl ganska bra faktiskt. På grund av omständigheterna är ju ganska bra. Men ja, skolan är inte så himla bra. Vad gjorde du för exakt 1 år sedan? Den här dagen, jag vet inte. Bästa minnet från i sommar. Typ när jag, Felix, Moa och Jonna såg på camping. Eller de ringde dit mig för att de ville ha mackor. Och sen kom jag dit med typ 10 mackor till dem. Och sen blev det så att jag stannade över där och sov. Och sen så badade jag typ klockan 12. Ja. Senaste landet du besökte bortsett från Sverige? Jag vet inte, det var typ Norge. Nej, Finland var det. Finland, för jag var ju på kryssning i Åland. Typ. När var du där? I torsdags? Är du rasist? Nej, jag är inte rasist. Har du helt svensk ursprung? Nej, jag är faktiskt norsk också och lite typ österrikisk eller någonting sånt. Sköter du skolan? Alltså, inte, jag kan inte direkt säga att jag sköter den. Eller jag gör ju inte direkt det jag ska. Och jag gör ju direkt inte det jag inte ska. Men jag gör inte så mycket. Ser du fram emot någonting? Ja, det gör jag. Att när älskling kommer hit eller när jag åker till honom. Eller i alla fall när vi får träffas. Vilket ämne är ditt favoritämne? Idrott? Lugnt. Har du spelat i ett band? Nej, det har jag faktiskt inte. Vilket var det värsta året? Jag vet inte. Jag har inte levt så länge direkt. Har du mått jättedåligt psykiskt? Ja, det har jag. Har du skurit dig eller gjort dig själv illa på något sätt? Vem vänder du
för att prata om när du mår dåligt. Jonna, Emily, Ida. Älskling också. Eller Fredrik, eller Pontus. Vilken klass går du in nu? Jag går i RL 11B på Tränhälska gymnasium på Vänströmska. Har du varit otrogen? Ja. Har någon varit otrogen mot dig? Ja. Ångrar verkligen båda två. Är du stolt över dig själv? Över mig själv, jag vet inte. Men jag typ, nej. Vad får du ofta komplimanger för? Att jag är typ söt och sånt. Att jag är snäll. Cider eller öl? Cider, godare. Har du några talanger? Det kan inte jag säga. Det måste ni säga. Men jag kan ju spela fotboll och hockey. Amerikansk fotboll. Jag kan ju typ sjunga. Dansa. Alltså, sådana saker. Vet du någon som är kär i dig? Ja, jag tror verkligen att Anton, min kille, är kär i mig. Jag hoppas verkligen på det. Hur lång är du? 1,68. Hur mycket väger du? Ja, men sånt svarar man inte. Vilken storlek har du på kläderna? Medium, möjligtvis. Har du svarat ärligt? Ja, det har jag. Hur gammal är du? Jag är 16. Vart bor du? Här. Vilka bor du tillsammans med? Med min pappa. Har du en husdjur? Jag har en katt. Vad har du för färg på ditt hus? Gult. När fyller du år? Den 4 november. Vilket år tar du studenten? Inte nästa år. Men året efter det. 2013 tror jag. Eller? Ja. Eller någonting. Nej. 2014. Ja, 2014. Har jag jobbat någonstans? Ja. När gick det upp i morse? I morse. Då gick jag upp klockan 7:30. Har du duschat idag? Ja. Har du kramat någon idag? Ja, min kompis, har pussat någon idag? Nej. Dagens smink? Typ. Ingenting faktiskt. Kanske lite, nej. Ingenting faktiskt. Dagens sötnos? Anton, älskling som vanligt. Vem var det senaste du kysste? Älskling. Favoritfilm? Läsång? Favoritlåt? This Year Was Ours, som Fifth Avenue har gjort. Favoritmat, alltså jag vet faktiskt inte, dryck, typ Fanta exotisk eller något sånt, färg, rosa. Favoritland, USA, jag kommer gå och bli running back och bara springa överallt. Senaste gången du spydde? Jag vet inte. Senaste gången du grät? Det var typ igår. Senaste gången du var i Stockholm? Ja, det var typ i lördags. Senaste gången du var i Göteborg? Det var typ några år sedan. Hur mycket är klockan? 23:17. Vem vill du sova bredvid i natt? Älskling? Så, nu har jag typ berättat ganska mycket om mig själv. Och det här tog typ 9 minuter och 20 sekunder. Så puss, hej!